Den här veckan startade med att Niklas satte ihop köksskåpen till nästa kundanpassade hus i fabriken. Medan William och Leif var fullt upptagna utanför med att lasta villavagn som skulle levereras till ännu en nöjd kund. Under veckan har vi även fokuserat på att fräscha upp vårt kontorstak. Efter en fantastisk villavagnsfest förra helgen med många trevliga besökare och mängder av hamburgare är vi nu redo för något ännu större. Idag och imorgon har vi en stor utförsäljning av villavagnar med erbjudanden du inte vill missa. Vad sägs om vår fabriksnya Kilda dubbelvagn som nu är prissänkt med hela 255 000 kronor? Ett riktigt kap. Eller ta chansen att köpa vår begagnade Belgravia-vagn sänkt från 695 000 till otroliga 595 000 kronor. Och fri frakt på köpet. Och för dig som har spannat in vårt demo Exovita huset så har vi även en specialkampanj med hela 15% rabatt. Det här är en chans som inte kommer igen, så kika in vår prislista för alla detaljer och skynda dig. Dessa otroliga erbjudanden gäller bara idag och imorgon. Först till kvarn. Följ oss på YouTube för att se vad som händer behind the scenes i vårt arbete att hjälpa våra kunder komma närmare sina drömmar.